Ja, hon har lagt till ett ljud som heter Café. Det här basljudet då. Så ligger här och spelar. På C2. Och i Massive här kan man justera effekterna i ljudet, alltså parametrarna. Nu gjorde jag ju justering här manuellt. Man kan lägga in den så den blir automatiserad. Annars så kommer den bara låta exakt likadant hela tiden. Och låter den så här istället. Inte lika intressant, eller hur? Jag ska visa er mer vad man kan göra här. Ser att jag har ändrat de här parametrarna och den börjar typ självoscillera, och sen ovanpå det kan man lägga ut en automation av kattaffen. Som skapar en närmast utomjordisk ljudegenskap, om man får beskriva det så. Och sen så testar man sig fram. Ni hör ju. Den jobbar ju av sig själv här. Och sen kan man ovanpå det ändra på parametrarna här nere. Och man ökar releasen bara lite grann. Här nu så kommer den nu att typ falla ur helt. Man kan göra väldigt mycket grejer här. Jävligt kul grejer. Ja. Det är roliga grejer.